som ni har sett på thumbnailen, som ni har sett på titeln, så skriver vi på för Manchester City. Ännu ett favoritlag i min mening. Så jävla kul att vi har skrivit på för Manchester City. Här ser vi oss kicka med bollen som alltid. Exakt samma rörelser som när vi har gått till varje klubb sedan vi var 20 år. Vi kommer ju som sagt mitt under säsongen. Vi ligger på en tredje plats. Vi vill verkligen vinna Premier League första säsongen. Det skulle vara jävligt kul. Här ser vi också årets lagnomineringar till alls anfallare. Vi kommer alldeles strax få se vilket årets, vad årets lag blev helt enkelt. Alldeles strax alltså nu. Vi ser att vi tillsammans med Mbappe blir årets anfallare. Så stort grattis till oss. Och vi vann ju som sagt Ballon d'Or, så det skulle vara konstigt om vi inte var med på årets lag. Lite, de här matcherna fick jag inte spela. Min första match för City var alltså mot Hull City i kuppen. Vi fick spela ute på vänsterkanten. Jag valde att lägga in den. Det resulterar till att vi gör 1-0. Jag ska också få in mitt första mål för City i första matchen. Gör målgesten som vi alltid har gjort i varje klubb jag kommit till. Vi gör även ett till mål. Vi ber om ursäkt för vi är så jävla bra just nu. Alltså helt sjukt. Där dribblingen, och vi gör ett hattrick i vår första match för Manchester City. 4-0 blir det, och det var dags för en väldigt intressant Carabao Cup semifinal. Första mötet slutade 2-1 till oss. Vi gör 3-1 i den situationen, och Liverpool har varit ett lag som har varit och nallat på oss. Vi har sagt i tidigare intervjuer att vi inte anser att Liverpool är ett lag för oss. Och här får vi in ett 3-0 mål, vilket gör att jag väljer att hoppa ur matchen. Och det ska resultera till detta, att de får in två baljer, men det räcker inte hela vägen. Och sen fick jag spela från och med de där bra resultaten. Två matcher på rad, vi fick spela och gjorde det bra. Så fick vi en startplats, och snart kommer vi också få en forwardsposition, vilket jag tror vi fick nu faktiskt. Det får vi. Vi har nummer 19, vi är forward, vi har blivit ordinarie spelare i klubben efter bara två bra resultat. Nu var det dags för Carabao Cup. Det här borde vara finalen då, antar jag, om jag inte är helt ute och cyklar. Just det, den slutar med straffar. Vi är fortfarande på plan, ni ser hur trötta vi är där nere. Båda missar sin första, vi missar vår andra, de ska även de missa sin andra. Och ja, ni kanske undrar och ni kanske tänker, hur kommer det här gå för Gracie-brorsan? Kommer han få ta en straff? Vi ser att det står 1-0 till oss, fortfarande 1-0, när vi kan avgöra Carabao Cup! Vi missar. Vi har inte satt en enda straff när vi har kört, men det ska inte spela någon roll. Vi vinner totalt efter 5 straffar för varje lag. Leicester missar alla, vi sätter alla. Nej, det gör vi inte alls. Vi missar alla förutom en. Vi vinner på 1-0. Vi missar avgörande, så det var jävligt synd. För första gången någonsin så får vi vara där nere och fira med Ederson. Vi har ju alltid varit uppe vid hörnet och andra. Vi har fått B-platser, men nu fick vi en jävligt skön plats där nere. Så det var jävligt kul att se. En första titeln vi får med City är Carabao Cup, som vi har vunnit innan med Manchester United, vilket är... jag tror inte det är många spelare som har vunnit båda dem, eller den serien med båda de lagen. Det där målet är ett av våra finaste faktiskt. Det kanske inte är världens finaste skott, men dribblingarna jag gör där är fantastiskt fina, och Liverpool har faktiskt ingen chans. Och vi slog ut dem från Carabao Cup. Vi är på väg att skicka ut dem i omgång 6 från FA Cup, som är den större turneringen i England. Vi blir sedan utbytta och vi vinner det med 2-0. Sen var det dags för Champions League åttondelsfinal. Vi vinner mot Lazio första matchen. Lite EM-kvalmatcher här. Och sen så var det dags för Bristol, som vi inte fick spela. Annars hade jag spelat den där, eftersom att Bristol är vårt gamla lag. Vi gick vidare ifrån Champions League, så vi skulle gå och möta Bayern München i kvartsfinal. Vi började jävligt bra, och så var det med det. Men det ska inte resultera jättelänge, utan de gör 1-1, ett bortamål, väldigt viktigt. De har ju också 1-0 på hemmaplan, vilket gör att de är i goda förutsättningar till att vinna, och de kommer förmodligen vinna. Vi ser här att de vinner, de slår ut oss ifrån Champions League, jävligt tungt. Men det gör ju bara att nästa säsong har vi ännu ett mål att sträva efter, det vill säga Champions League-pokalen. Och FA Cup, Aston Villa, semifinal där, vi vinner den, vi är mot Brentford, vi vinner mot Aston Villa igen.
Vinner mot Crystal Palace. Och jag vill bara nämna igen att det här, vi fick spela varje match, så det var bara att jag valde att simulera. Sista matchen, ni såg där att vi ledde serien med 4 poäng inför sista matchen, så vi har vunnit Premier League, vår första gång någonsin med ett City. Vi vill ju såklart också få chansen att göra det någon gång med Bristol, men vi får se om vi ens kommer dit någon dag helt enkelt. Och ja, vi har gjort 5 mål i Premier League, inte värsting, men vi har tillsammans med några mål i FA Cup och Carabao Cup också gjort en hel del. Vi ska dock få in vårt 6:e mål, fira det med Everton-grabbarna. Och ska även få in ett 3-0 mål där, inte vi dock, vi får en hockeyassist för den. Här får vi en straff som jag för mig att jag får ta om jag inte minns helt fel. Nej just det, vi blev utbytta inför den, men vi fixade fram straffen, det var så det var. Jag valde att hoppa in och ta den här straffen då och välja att skjuta upp den i nättaket helt enkelt. Vi vinner Premier League, vi vinner med Manchester City, otroligt, otroligt kul. Så vi vinner Carabao Cup, vi vinner FA Cup, vi vinner Premier League som vi ser här. Vi åker tyvärr ut i Champions League, så vi skulle ju kunna vunnit allt, men tyvärr så var Bayern ett lag över oss. Nu ska vi se var vi hamnar den här gången i firandet. Vi kommer att hamna där vi alltid brukar hamna egentligen, bakom. Jag fattar inte varför vi liksom avgörande spelarna, varför får vi hamna där bak? Det undrar jag. Men ja, så här slutar alltså Premier League-säsongen. Vi kommer på första plats, Chelsea 2, United kommer 3. Men, oj. Jag brukar ju köra det här på one take. Och jag kommer att fortsätta köra det här på Bantek. Jag sa ju där att vi vann FA Cup också. Det var ju inte spikat i sten. Jag har ju faktiskt inte fått sett några bilder på att vi vann FA Cup. Det kan vara så att jag lurar er. Men ja. Vi får se vad som händer. 1-1 står i alla fall i 84 minuten. Men Adjemi som är otroligt snabb gör 2-1 direkt efter vi blivit utbytta. Vi tar över laget och få köra med han, och det var en jävla stor skillnad kan jag säga att köra med han, för han kunde vi springa med bara. Och 2-1 blir det, de ska få en sista chans på hörna, men det ska inte spela någon roll för vi vinner den, rensade iväg bollen, 95 minuter har spelats. Jag avslöjade lite tidigare där att vi vann FA Cup, men det gör vi med råge. Vi vinner, Laporte får lyfta pokalen ännu en gång, och den här gången är det FA Cup. Så vi har vunnit allt vi kan förutom Champions League, vilket är väldigt synd. Men ja, vi får se hur nästa säsong utarta sig. Vi kommer ju förmodligen att köra klart till City, för vi vill ju såklart vinna Champions League. Men vad som händer får ni se i nästa del. Här ser ni lite statistik. Isak vinner skytteligan. Vi vinner skytteligan i FA Cup. Så här slutar alltså det. Så tack så mycket för att kolla. Bye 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 bye. Bro, tjena.